Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag har något nytt. IPA från Train Station Brewery i Knivsta. Jag var i Malmköping igår och researchade igår. Då var det bara 5 stycken som har checkat in här. Jag kollade nu också. Nu är det 62, det hände lite direkt. Och det här var alltså... Ja, idag är det torsdag den... Vad är det för jävla dator? 2 mars. Jag tänkte att avsnittet kommer till helgen. Jag borde hinna klippa ihop det då. Jag testade flera IPAs från Train Station tidigare. Chipfaced IPA, julipa, folkölsipa. De brukar vara gångbara, ganska bäska och okej. Okay, så att jag räknar med att den är så här. Igår när jag researchade då hade den inte fått ett annat snitt. Idag har den kommit upp till 3,42 har den satt sig på dem. Så, ja. 27,90. Hittade dock inte rätt på nätet om den här. Jag sökte på IPA och Train Station och jag fick upp massor med andra, men inte den här. Jag skiter i att dra allt resten om den helt enkelt. Organic IPA kallas den, och där ska jag väl också säga, den är faktiskt jävligt snygg. Sen är ju de här jävla tågen som de har, jävla tågen. Jag tycker det här är asläckert och häftigt. Det är ett kul koncept och jag tycker det är jättekul. Jättekul kanske är fel ord, men så är det. Klar, genomskinlig, smutsigt glas, lite tråkigt skum. Vet du när jag diskade det här sist, typ vad vi hade för diskmedel då? Jag vet. Japp. 6%, du har kvar här. 6%, 57 IBU. Då borde det vara lite bäskt och trevligt här helt enkelt. Luktar inte jättemycket. Lite humla och lite basic. Precis som vi förväntar oss av. Tjena! Lite bränt, lite bäskt, lite old school. Precis vad jag förväntar mig egentligen. Kanske inte det brända, men den old school-stilen. Den är trevlig, jag gillar den. Den är okej. Okay. Det blir liksom inga partyhattar, men den funkar och dricka. Och 27,90, okej. Okay. Lite marmeladig. Bränd, marmeladig, skön, old school, kall som fan. Betyg 3,75, sa Robin Sandberg. 3,42 var snittet, rimligt. Skeppet har gått för att det ska vara, man ska ha bra betyg på en old school klassisk som är stilren. Fast det kanske är rimligt. 3,2. Tack. Thank you.